Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det onsdag, klockan är 9:20. Jag har tagit en dusch, tvättat håret. Mitt hår har varit så äckligt. Nu ska vi se. Där. Jag ska skicka över en jobbgrej här, så det är därför jag sitter vid datorn. Mitt hår har varit alltså så nasty. För att grejen att vi skulle haft 2 dagars träning i stallet. Första träningen blev av. Och sen dagen efter, igår då, blev det inställt på grund av att tränaren var sjuk. För då skulle det vara markarbete första dagen och hoppning andra dagen. Men vi hoppade ändå, så att det blev 2 stycken intensiva riddagar. Och jag var så äcklig i håret. Och när jag kom hem igår, jag bara så här: nej, jag kommer inte ställa mig i duschen. Klockan var typ 9 när jag kom hem. Så jag bara satte upp allt äckligt svettigt hår i en bulle, gick och la mig. Och sen så direkt när jag kom upp idag, jag bara, jag måste duscha mitt hår. Det är så nasty. And send. Grymt. Igår regnade hela dagen. Idag är det jättesoligt och fint. 20 grader. Jag ska rida ut med en i stallet ikväll. Så det blir trevligt. Det blir bra för Meffe nu efter 2 intensiva dagar. Igår när vi hoppade, han var skittrött. Fan, det var... alltså, det var en tuff första dag på träningen då. I måndags. Så att igår var han skittrött, stackaren. Ska vi göra lite catch up? Jag vill först säga, alltså, jättestort tack. Jag har redan sagt det här på Instagram, men jag har inte lagt upp någonting sedan min förra video. Och jag vill bara säga ett stort tack för all fin respons. Alltså verkligen, det betyder jättemycket. Och jag har fått så mycket meddelanden på mina olika medier. Jag har läst alla. Allting jag får läser jag, men jag hinner inte svara på allting. Men jag ska, alltså, ni ska verkligen veta att jag läser allting och jag tar verkligen in allting ni skriver. Det betyder jättemycket. Men vad har jag gjort sen sist? Jag och 2 kompisar var och kampade nu i helgen. Vi åkte till Astrid Lindgrens värld. Alltså så mysigt, verkligen så här en barndomsdröm. För jag har aldrig varit där. Så var vi där, vi kampade, vi kom dit på lördagen. På kvällen så myste vi i husbilen, för vi sov i husbil på en camping då. Och så hade vi så här köpt snacks, vi drack vin, gjorde lite drinkar. Alltså det var supermysigt. Och sen så på söndagen så gick vi på Astrid Lindgrens värld. Och det var så mysigt och så wholesome liksom. Alltså Astrid Lindgren, jag älskar det. Jag har sett många Astrid Lindgren-filmer nu det senaste. Sen har jag läst mycket. Jag är inne i en period där jag läser jättemycket. Jag tror att det är... alltså jag har ju läst sen jag var liten, har jag alltid gillat det. Men sen går det alltid i perioder hur mycket jag läser. Men på resan när vi var på Kreta, då drog jag igång läsandet igen. Eller lite innan det. Så jag har läst en del böcker. Det är jättenice. Vill ni se några böcker? Inte för att ni kanske bryr om böcker, men alltså, svartvinbärssaft, det bästa. Jag dricker inte energidryck längre. Jag är så stolt, alltså jag är nog uppe på 2 månader. Utan one slip. Jag tänker att det räcker nog med 1 beroende. Så att jag är jättestolt. Och jag är mycket piggare, faktiskt. Att man är lite mer klar i huvudet och inte hela tiden det här att man behöver koffeinet. Jag har ju en läsplatta, så då, det senaste året så har jag bara läst på den egentligen, för jag tycker att den är jättesmidig. Men sen så vill jag, nu har jag kommit in i en period där jag vill variera lite och läsa lite fysiska böcker, för det ger lite en annan känsla än på en platta, men det är mycket smidigare egentligen att läsa på en platta. Så jag varierar helt enkelt. Men när jag, innan jag åkte utomlands så läste jag A Happy Place, jättebra. Sen under resan så läste jag Twisted-serien, så det är ju... 4 böcker. Här är 4:e. Den köpte jag och läste fysiskt. Så jag har läst hela den serien. Så har jag nu läst också den här serien. Fourth Wing. Så här är Fourth Wing och Iron Flame. Alltså den här är thick. Älskar, älskar, älskar det första. Den var så bra. Man kunde inte sluta läsa den. Den här, den var lite dryg. Den är otroligt tjock. Och den hade kunnat vara 200 sidor kortare. Absolut. Den var väldigt långdragen. Sen var det jättebra bits and pieces, och man vill ju läsa den för att det tillhör ju den här världen, man vill veta allt om världen. Men hade absolut kunnat vara kortare. Alltså ni ser ju, it's a thick ass book. Ja, men nu har jag läst om, och det kommer komma en ny bok, trean 2025. Så det är jättekul. Boken jag läser just nu, jag började på den igår, det är 1000 Boy Kisses. Jag är halvvägs igenom den nu, eller typ 60%. Den är inte alls så lång. Och den är väldigt lätt läst, så att det går fort att läsa den. Så den började med igår. Och nu blev jag så här, för jag såg att det finns en andra bok. Och tanken var egentligen, för jag tänkte att det här bara var en, alltså en standalone. Så då var min plan att jag skulle läsa den här efter. A Court of Silver Flames. För den har inte jag läst.
Men sen så såg jag att det finns en andra bok i den där. Och jag är ju sån, jag kan liksom inte läsa andra då, eller resten av serien liksom. Jag måste ha läst alla. Så jag vill jättegärna åka till Akademibokhandeln idag och kolla om de har den andra boken. Så att jag har den, för att jag kommer läsa ut den där boken väldigt fort. Kanske idag. Det vill jag göra, så jag ska tvinga mig att kapa det. Åka till Akademibokhandeln. Alltså så mysigt. Så det är väl lite min läs update. Jag har ju Goodreads, så att ni kan ju följa mig där. Jag vet inte vad jag heter. Mrs. Bell, I guess. Alltså jag fick något sånt här himla morgonryck här nu. Eller det är inte morgon, det är förmiddag. Men jag går ju liksom och väntar på att jag ska kunna, vad heter det? Föna håret, för jag fönar ju inte när det är liksom dyngsurt, utan jag låter det självtorka lite. Vänta, jag ska bara springa på en spray. Nej, men jag fick nog bara himla ryck och städa lite här i badrummet. Jag har rensat ut lite tomma flaskor i duschen. Alltså vi måste rengöra glaset där. Det blir alltid fläckigt, blir det. Sen så har jag ju här borta en liten korg då med hårprodukter och sådär. Och den var helt överfull och jag använde inte alla dem. Så då har jag flyttat dem till alltså där jag har produkter. Torka rent lite. Det blir så äckligt här inne, för att, jag menar, katterna har ju sin toa här och det dammar ju som bara den av liksom, eller nu överdriver jag jättemycket. Så illa är det inte, men det är ju kattsand liksom, så att det blir ju smutsigt fort. Jag gillar ju att kolla på i badrumsskåpet. Och ibland så tänker jag, typ, såhär, jag vet inte om jag hade velat vara med. Men om man leker med tanken, ifall jag hade fått en fråga. Fatta vad jobbigt att behöva, alltså, städa lägenheten. Alltså jag hade ju fått panik om någon skulle komma in och rota i mina grejer. Och att jag vill liksom att allting ska vara snyggt och prydligt. Men det är ju samtidigt kul att se bara massa skit. Men alltså, jobbigt att behöva städa varenda liten vrå. För man vet ju inte vart Emily vill in och rota, så att säga. Nu är vi på väg in till stan. Klockan är strax innan 1. Jag har filmat en TikTok när jag visar hur jag lockar mitt hår. Så därför är mitt hår lockat nu. Jag har ju alltid lockat nu för tiden. Men vi ska då in till stan, till Akademibokhandeln. Så ska jag kika på ifall de har den andra boken. Annars ska jag, alltså jag kommer bli så ledsen. Men jag kollade på hemsidan, då står det att det ska vara inne. Eller vara inne. Så jag hoppas jag. Cause I need it. Och sen ska vi ta med oss lite mat hem. Jag klurar på en gyrosallad. Det är väldigt gott. Hur det lär det bli. Nu var det inte så fint väder längre. Nu var det molnigt. Nu, där var du. Nu har vi kommit hem. Jag köpte två böcker. Jag köpte A Thousand Broken Pieces, som är andra boken i den jag håller på att läsa nu. Och sen köpte jag också Verity. Som jag också har på min TBR. Så det är spännande. Så de två köpte jag. Sen har vi köpt lite käk. Oj, de ser ju fina ut. Här. Jag får inte upp den. Men problemet är att jag får inte upp lådan. Så här ser den ut. Fin ju. Jo, det är värsta jag har läst. Kom, skrattar åt mig. Nu har jag ju då läst klart den här boken. Alltså det känns som att jag har varit i en feberdröm. Alltså det här är det sorgligaste och finaste jag på riktigt någonsin har läst. Alltså the way I felt. Alltså det här, kan det här ha liksom blivit min favoritbok? Alltså jag är typ i chock. Alltså jag är helt, alltså, och alltså jag grät så mycket i slutet. Alltså jag kunde knappt se. Och så nu tänker jag, vad sjutton handlar nästa bok om?
hur kan de gå vidare från det här? Ja, om det är någon bok ni ska läsa om ni vill gråta, då är det A Thousand Boy Kisses. Jag måste typ läsa på baksidan vad den här ens handlar om, den andra boken. För jag fattar liksom inte hur de kan göra en andra bok. Ja, nu fattar jag. Okej. Okay. I understand. Ja, så den får man ju börja på då, vet ni. Nu ska jag ta en snickersglass. Alltså jag, blodsockret behöver komma upp. Om 40 minuter så ska jag till stallet och rida ut. Så det blir trevligt. Så jag behöver ladda min mobil och lite så inför det. Och landa. Men jag ville verkligen liksom läsa klart boken innan jag åkte till stallet. För annars hade inte jag kunnat tänka på något annat. Eller ja, nu kan jag ju inte sluta tänka på den ändå. Nu ska jag lägga in mitt bokmärke här i nästa bok. Ni får stå här under nu. Jag har kommit hem nu. Klockan är 9:20. Det blev lite senare för att när vi släppte ut, då såg jag att en häst i hagen stod halvvägs utanför. För då har hon liksom tagit huvudet under tråden. Och, alltså, så började vi fixa lite med staketet och spänna upp och flytta lite så här isolatorer som håller upp tråden och grejer. Men jag har varit på en uteritt med henne i stallet. Det var jättetrevligt. I, ja, skritt, trav, galopp. Lite lagom runda för att de har haft två intensiva dagar med träning. Så att jag ville mest bara att han får liksom ut och sträcka ut sig lite i alla gångarterna. Så det blir jättebra. Han blev dock väldigt taggad. För den här hästen har vi inte ridit ut med jättemånga gånger. Och han är också i min hage så, men vi har inte ridit ut så många gånger. Och vid ett tillfälle när vi galopperade upp en backe, alltså då fick Meffe alltså spunk. Och bara totalt, alltså bara körde. Han ville liksom utmana den andra hästen och galoppera snabbare. Och alltså jag trodde jag skulle stryka med. Alltså det gick så fort. Alltså han bara blev helt så här stum i tyglarna och bara så här, alltså köttade framåt. Brukar rida ut med ett sto i hagen. Och Meffe brukar aldrig liksom utmana. Visst vi kan rejsa mot varandra och så. Men han utmanar inte. Så det är stort. För han vet att han ska sköta sig. Ni vet tjejer. Vi säger till. Vi har koll på killarna, vet ni. Jag är lite sugen på att kolla på Bruna Lejonhjärta. Jag är inne i en sån här Astrid Lindgren-period här. Jag vill kolla om på mina favoritfilmer. 2 veckor sedan kanske. Så kollade jag 4 Astrid Lindgren-filmer på en kväll. Då kollade jag på båda Madicken-filmerna och båda Barnen i Bullerbyn-filmerna. Alltså det är så mysigt och wholesome. Och sen nu efter vi var på Astrid Lindgrens värld, då vill jag också kolla på Bruna Lejonhjärta. Alltså jag älskar Bruna Lejonhjärta. Och det är så här. Och grejen är att alltså, som, det här tänker man inte på när man är liten. Men alltså när man kollar på Astrid Lindgren-filmerna i vuxen ålder, då inser man hur mörka vissa av filmerna faktiskt är. För typ med Bröderna Lejonhjärta, då är det ju att Jonathan dör ju i början. Och även sen Skorpan ju. Och sen så kommer de ju till Nangijala. Och sen i slutet så begår de väl självmord och kommer till Nangilima. Alltså det är så mörkt. Och också med Mio. Mio min Mio heter den ju. Varför säger man Mio min Mio? Jag har någon grej för att göra det. Nu tyckte inte jag att den filmen var alltså superbra. Men då har jag pratat om det här i videon, för jag pratade om det här på Snap idag. Jag minns inte vad jag har sagt i vloggen, men för vi såg den igår kväll. Och då var det ju att, den var ju på engelska, så den var ju dubbad till svenska. För, så satt vi och googlade och bara så här, varför är den det? Liksom. Men då är det ju att Astrid Lindgren, visst det är ju baserat på berättelsen Astrid Lindgren-boken. Men det är inte Astrid Lindgren som har producerat filmen, utan det var typ norsk, ryss, engelsk typ som hade producerat den. Så det var ju en rysk producent och engelska skådespelare. Googlade och läste lite om Mio min Mio. Och då är det ju att, ni vet han sitter ju på den här bänken. Och sen så kommer den där typ läskiga gubben, spöket, ängen eller vad det är. Och tar honom upp. Och så flyger de till det där andra stället, landet. Kungariket. Och då, det finns ju lite olika teorier om det. Och en teori är ju att antingen är det att han lever i en fantasi.
Men sen så finns det ju en teori också att han frös ihjäl på den där bänken och sen kom han dit. Det är också så sad om det stämmer. För att han rymde ju hemifrån för att han hade inget bra hemförhållande liksom. Han bodde hos sin moster, faster eller vad det var. Nej, tänk om han frös ihjäl på den bänken. Nej, alltså det är så mörkt. Det är så mörkt. Har inte jag något läppbalsam med mig nu? Nej. Nej. Jag har alltid läppbalsam i bilen, men nu har jag varit dum och tagit upp det. Jag som har torra läppar, så gick jag ner till bilen och bara, men gud, det är lugnt. Alltså, jag har ju läppbalsam i bilen. Nej, det har jag ju inte. Får jag ha lite läppglans här istället då. Men hej på er, det är dagen efter nu. Klockan är 9. Och vi ska åka ut till Karls föräldrar. Vi ska fixa lite, vart har jag lagt, där är den. Nu är det mycket här, vet ni, min plånbok låg där. Vi ska åka ut till Karls föräldrar för att fixa lite med mitt företag. Och sen så har jag tagit med mig schabrak igår från stallet. Som är skitiga, svettiga, äckliga. Så jag ska ta och rengöra dem med högtryckstvätten. Igår så började jag på min nya bok. 1000 Broken Pieces. Och jag är 30 sidor in och det är typ 10% av boken. Karl köpte kanelbullar. Så han ska ha lite frulle. Alltså jag kan inte äta kanelbullar i och med att det är gluten. Men alltså jag måste typ lukta på en bara. Åh, vad gott. Och sen har jag hennes väg nu. Före. Usch, vad äckliga. Päls och svett. Nice. Här har vi första kandidaten. Jag är lite rädd. Det händer ju ingenting. Nej, du får vara medel på. Gud vad sjukt, det funkar ju. Här sätter vi männen i arbete. Nu rullar vi hemåt, klockan är 1. Och vi har fixat med företaget och sen så har vi då tvättat schabraken. Så det känns jättebra att det är klart. Och det var lite kul. Jag fick, för Karls mamma har massa så här glutenfria, eller hon har köpt massa så här glutenfritt till mig. Så här. Hon bara, men utifrån att du vill komma hit och så vill du laga någonting så finns det här. Så att då fick jag med mig pasta. Jag blev jättesugen på att göra pasta carbonara. Så det ska vi göra när vi kommer hem. Sen så fick jag också, för hon har köpt sån här mix, bakmixar. Alltså hon kan på riktigt sitta hemma och typ baka olika bröd och prova att göra korvbröd och såna saker ut för att vi ska grilla korv någon dag, alltså såna grejer. Så att hon hade en sån här kolakakor mix. Så den tog jag med mig. Och så fick jag också lite ljus sirap till det. Så vi får baka lite kakor sen. Åh, så gott ju. Ska du visa vad du har köpt? Charizard PSA 9. Men det är 10 jag ska ha också. Också? Ja, okej. Okay. Nu tänker jag att vi ska ta och göra de här kolakakorna här. Så då ska man ha... mjukt smör. Vad är mjukt smör? Är det smält smör? Nej, det är ju mjukt smör. Det är ju inte smält smör. Jätteoklart. Och sen så är det ljus, sirap och det här paketet då. Så det står det, rör ihop smör och sirap med en sked i en bunke. Tillsätt bakmixen och blanda ihop till en deg. Mm.
Nu är det dags. Vi ska provsmaka mina glutenfria kolakakor. Mm. Så du får ta vilken bit du vill. Jag ska ta den här. De ser fina ut, de är inte brända. De luktar jättegott. Jättegott. Mm. Jag hade typ att ta en segare. Mm. Men det är kanske den effekten man får ut gluten. Men jag tror de ska egentligen bara hårda kakor. Kolakakor. Men jag gillar sega kakor. Så att det är ju... Mm. Men de var jättegoda. Jag ska ta en i mitten och se om den är giggigare. Var den där då? Va? Var den segare? Mm, jag jobbar på det. Kanten här. Nu ska jag prova mitten. Mm. Mm. Ja. Nu har jag segare redan. Kanske du skulle plockat ut dem lite tidigare. Mm. Jag får göra det nästa gång. Mm. Gud vad gott! Jag tänkte ta och avsluta den här videon nu så jag kan sätta mig och redigera den och få upp den idag. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul och hänga med på den här vloggen. Glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera. Så hoppas jag att ni tyckte det var kul att kolla. Och vi hörs helt enkelt i nästa video. Hejdå!